Våra GPA-antenner är antenner som kan monteras på vägg eller antennmast. Vill du montera den på vägg så finns det fästhål på framsidan. Och vill du istället montera på mast, ja, då medföljer det fästen i antennleveransen. Den här antennen heter GPA03 och den används framförallt med 3G och 4G routrar. Den har då dubbla antenningångar och kan användas där man behöver tillgång till MIMO, vilket är fallet då med de flesta 3G och 4G installationer. Den här den täcker alla 4G-band utom net 1 och den fungerar från minus 30 upp till plus 80 grader. Den ger upp till 8 dBi förstärkning på de höga 4G-frekvenserna och 4 dBi på de låga. En lättinstallerad antenn som är lätt att ansluta till router eller modem. Den här andra antennen den heter då GPA01 och det är ett 3G och GSM-utförande av samma antenn. Den täcker 800 upp till 2100 MHz och den är då anpassad för GSM och 3G. Den har lite högre förstärkning än den andra antennen, den har 9 dBi, men den kan då inte användas för 4G, i alla fall inte på de höga 4G-banden. Så ska du köra GSM 3G, rekommenderar den här GPA01. Ska du köra 3G och 4G, då är det GPA03 du ska titta på. Mer information om de här produkterna hittar du på vår hemsida www.induwireless.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack och hej!